Då går vi vidare på listan och då är det ärende 7 och det är svar på interpellation om invandringens ekonomiska påverkan. Ställa Adam Marttinen till arbetsmarknads- och familjenämndens ordförande Marie Svensson. Varsågod Marie att inleda. Tack ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, Adam Marttinen har till mig som ordförande i arbetsmarknads- och familjenämnden ställt en interpellation om invandringens ekonomiska påverkan. Och det har han gjort utifrån två stycken frågeställningar. Hur fördelar sig utgifterna för socialbidrag och försörjningsstöd mellan inrikes- och utrikesfödda i vår kommun? Ja, försörjningsstöd eller ekonomiskt bistånd innebär att alla som bor i Sverige och som inte har pengar till uppehälle, exempelvis mat och hyra, kan få hjälp och stöd av socialtjänsten enligt socialtjänstlagen och varje kommuns riktlinjer vad gäller ekonomiskt bistånd. Försörjningsstödet, det gäller såväl svenska som utländska medborgare under förutsättning att de har rätt att bo i landet. Det vill säga antingen är svenska medborgare eller har uppehållstillstånd. För att ha rätt till försörjningsstöd så måste den sökande själv aktivt göra vad den kan för att bidra till sin försörjning. Det innebär bland annat om den sökande är arbetslös så måste denna vara anmäld på Arbetsförmedlingen och aktivt söka arbete. I andra situationer, till exempel vid föräldraledighet och sjukdom, så kan det förekomma andra krav. För att få försörjningsstöd så får du inte heller ha några tillgångar av värde. Så det ekonomiska biståndet är inte helt villkorslöst. Av den totala kostnaden för ekonomiskt bistånd år 2010 så fördelades 42% till utrikesfödda och 58% till svenskfödda. År 2011 så var siffrorna 46% till utrikesfödda och 54% till svenskfödda. För såväl svenskfödda som utrikesfödda med en vistelsetid om minst 10 år i Sverige så är andelen personer med försörjningsstöd under 5%. Utrikesfödda med kortare vistelsetid än 10 år har en högre andel försörjningsstöd, vilket talar för att det inte är alldeles okomplicerat att etablera sig i ett främmande land. Men samtidigt så ser vi i Eskilstuna att det jämnar ut sig efter en tid. Och så fråga nummer 2 som Adam ställer. Mot bakgrund av hur siffrorna fördelat sig i ovanstående fråga, anser den rödgröna majoriteten att en fortsatt invandring till vår kommun verkligen är en förutsättning för att klara framtidens välfärd? Ja, det är så att Eskilstunas befolkning åldras och allt färre ska försörja allt fler. Behöver då Eskilstuna en fortsatt inflyttning av människor med olika bakgrund för att klara framtidens välfärd? Och där är svaret ja. Tack. Tackar vi för det. Varsågod Adam Marttinen, Sverigedemokraterna. Tack ordförande. Jag får börja med att tacka för svaret som jag tycker är både ärligt, innehållsmässigt och politiskt från majoritetens sida och framförallt från Marie Svenssons sida. Men tyvärr så besvarar den lite grann de farhågor som man har inför de siffror som presenteras. Vi ser en kraftig överrepresentation för utrikesfödda när det gäller att ha ekonomiskt bistånd i Eskilstuna. Det finns lite olika sätt att räkna på det här. Ett sätt är ju det som man har gjort från kommunens sida. Ett annat sätt är att inkludera exempelvis etableringsersättningen som kommunen får. Och jag har tagit mig friheten att mot bakgrund av det svar jag har fått från Marie Svensson här ta ut lite mer siffror som visar på den trenden som vi ändå kan skönja i det svaret vi får. Där vi ser att fördelningen 42-58% ökar till 2002 till 46% och 54 för en svenskfödda, om ni läser det i det korta stycket i mitten. Det är alltså en ökningstakt för utrikesfödda i ekonomiskt bistånd i Eskilstuna. Och Marie Svensson säger här i ett stycke att samtidigt så ser vi att det jämnar ut sig efter en tid. Det vill säga hon menar alltså, och från Socialdemokraterna och majoritetens vägnar, att skillnaderna minskar efter en tid. Och då undrar jag Marie Svensson, vad baserar du det på? Och för att du ska få lite mer att stå på
när jag ställer den här frågan så hade jag tänkt visa det här på projektorn. Men jag har skrivit ut det här och man kan se en kostnadskil som fördelar sig på det här sättet. Det här finns att hämta på AFES statistikblogg och siffrorna hämtar från Socialstyrelsen som hämtat ut siffror. Kostnadskilen har alltså ökat. Den ljusgröna som man ser här, det är utrikesfödda och den mörkgröna är den inrikesfödda befolkningen. Kostnadskilen ökar alltså markant om vi ser, vad har vi där? 2004 i mitten ungefär. Ja, säg från 10 år tillbaka. Och till dags dato så har det markant ökat för den utrikesfödda befolkningen medan den svensk infödda befolkningen har legat på en ungefär jämn nivå. I siffror om man räknar in det ekonomiska biståndet från med etableringsersättningen så fördelas i siffrorna för 2011 92 miljoner för den svenskfödda och 167 för den utrikesfödda. Överrepresentationen i de siffrorna blir alltså 7,1. Alltså 7,1 gånger fler är i ekonomiskt bistånd av den utrikesfödda befolkningen. Så jag återupprepar frågan igen. Vad baserar du på när du säger att kostnaderna eller skillnaderna jämnar ut sig med tid mot bakgrund av utvecklingen historiskt sett? Jag skulle vilja veta vilka politiska förändringar gör majoriteten i sin egen politik för att den här kostnadskilen ska gå åt det här hållet och inte åt det här hållet som den har gjort historiskt sett, uppenbarligen. Ja, varsågod Marie Svensson. Tack ordförande. Ja, Adam, man kan läsa statistik på olika sätt. Men går jag in och tittar på kommunens siffror i form av våra bokslut och så kan jag se att från 1997 så har andel personer med utrikes bakgrund, där har andelen försörjningsstöd gått ner konstant sedan 97. Och jag har träffat många människor som är födda i ett annat land. Och jag har inte träffat på någon som säger att de vill ha sin försörjning utifrån ekonomiskt bistånd. Utan alla som jag har träffat vill ha ett arbete och klara sin egen försörjning. Så att det man kan konstatera när vi tittar i våra egna siffror som vi har här i Eskilstuna kommun så ser vi att andelen utrikesfödda när det gäller försörjningsstöd har gått ner från 97. Tack. Varsågod Adam Martinen. Tack ordförande. Då får jag väl börja med att dementera den uppgiften som Marie Svensson nyligen kom med. Jag har siffror från 98 och det kan väl hända att 97 då var markant högre än vad vi har idag. Det vill säga 167 miljoner för utrikesfödda. Den siffran har inte jag. Men 98 så hade vi en utbetalning på 91 miljoner kronor för utrikesfödda. Och idag har vi alltså en utbetalning på 167. Det är alltså en ökning med nästan, vad blir 80 miljoner kronor någonstans där. Den har minskat från 98 med några miljoner kronor fram till 2002. Men därefter har vi haft en ökning fram till 2012. Så att, till att börja med så har du fel i sak. Sen när det gäller politik. Givetvis så vill ingen leva i ett ekonomiskt utanförskap. Det tror jag är ganska självklart. Och det tror jag vi har sagt tidigare här också. Men problemet är att ni följer en politik som leder, som gör att den här skillnaden i kilen gör att utrikesfödda är gravt överrepresenterade när det gäller arbetslösheten. Vi ska inte prata om vad det får för sociala konsekvenser i den här debatten, utan här pratar vi om siffrorna och hur det har fördelats under år. De sociala konsekvenserna är givetvis fruktansvärda för de människor som lever i ett utanförskap och givetvis de konsekvenser som kommer med motsättningar, gruppmotsättningar, misstänksamhet, missaktsamhet som föds när allt fler utrikesfödda lever i ett utanförskap. Men det ansvaret, det ligger på er. Tyvärr får jag lov att säga. Jag hade gärna varit med och utvecklat Eskilstunas politik så att de här siffrorna hade kunnat fördelas på ett annorlunda sätt. Men det du säger i svar två, det är att vi tänker fortsätta med den här politiken. Vi behöver det här för att klara framtidens välfärd. Vi behöver alltså följa den här. För det är det här er politik har lett till. Ni vill följa den här så att den här siffran ökar, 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 ökar. Ni vill binda upp allt mer resurser i ekonomiskt bistånd till utrikesfödda i den här kommunen. Det är ert svar på den här frågan. Och det tycker jag är sorgligt när vi ser hur behovet i skolan och behovet i äldrevården och personalen går på knäna. Det tycker jag är sorgligt att ni tycker det är värt att binda upp allt fler resurser i ekonomiskt bistånd för att inte tala om de sociala konsekvenserna som kommer. Tack. Jag är ordförande, ledamöter och lyssnare och tv-tittare.
Det ser ut att Adam Mattinen gillar siffror och statistik och diagram och tabeller. Och vi ska fortsätta i samma bana. Men i andra änden. Och jag kommer att nämna den statistik som Sverigedemokraterna och Adam Mattinen inte vill nämna. Och det är alltså undersökningar och kartläggningar som har visat att i stor del av Sverigedemokraterna lever på bidrag och försörjningsstöd. Flera statistik och kartläggningar, bland annat som Aftonbladet har redovisat, visar att dina medlemmar kostar miljonbelopp till välfärden. Ett undersökning säger att flera ställen i Sverige är mer än tredjedel av Sverigedemokraternas ledamöter beroende av bidrag av olika slag för att finansiera sin försörjning. Jag undrar om ledamöterna i denna församling följer samma mönster. Du får berätta för oss. Vi vill också veta hur mycket era ledamöter och dina medlemmar har bidragit till den välfärden som vi har i Sverige. Redovisa de siffrorna. Sen ska vi diskutera de andra punkterna. Tack. Ordförande, ledamöter Adam och Kim. Jag måste bara fråga, för det är ganska många människor som lyssnar på oss och som lyssnar på våra debatter. Då måste jag fråga, hur kommer det sig att du använder en blogg som källa när du har Kim sitter i nämnden? När nämnden har, Kim har ställt frågan där. Han har fått det redovisat på bilder, han har fått statistik. Precis den statistik som Marie hänvisade till. Den har Kim tillgång till. Och ändå så står du från talarstolen, drar upp miljontals kronor som vi andra inte känner igen. Det fanns inte en nämndledamot här som kände igen dina siffror. Så jag måste bara fråga, vad är trovärdigheten när man använder sig av en blogg som underlag? Ja, jag har jättesvårt att förstå det. Och Kim, till dig måste jag bara säga det. När du har en budget så är det väl upp till ditt parti att ta ställning till vilka summor du vill ha i den. Det går jätteenkelt att dra bort påökningen i befolkningsökningen, hur många man tror ska flytta in. Det finns en rad för det. Ändra det in till noll och ta bort de miljonerna och gör de prioriteringarna och kom sen igen. Du har en liten stund på dig och du hinner räkna om den, så ska det bli jätteroligt att höra dig när vi kommer till den punkten. Hur många miljoner du tappade precis nyss. Tack. Då var det Nils Brown som har ordet. Varsågod Nils. Tack så mycket, herr ordförande, ledamöter, och för den fina applåden när jag gick upp. Den tackar jag särskilt för. Vi hamnar i den här debatten gång på gång på gång. Och jag blir lika upprörd varje gång. Och det blir så här lite extra intressant när Sverigedemokraterna då börjar och försöker bygga allting på statistik. Då det där kan man alltid slå åt precis andra hållet. Om vi kollar på inrikes födda upp till 24 år, så är det betydligt fler som går på försörjningsstöd än utrikes födda som är från dryga 50 år och uppåt. Vad beror det på? Vad kan det bero på? Är det människorna som det är fel på? Är lösningen? Vad skulle människor säga om det stod folk i den här talarstolen eller ute på gator och torg och sa att ungdomar är det största problemet vi har? Vi kan inte ha fler ungdomar här i Eskilstuna, för de är så många som lever på försörjningsstöd. Är det några som resonerar på det sättet? Kom igen! Det är ju lösningarna vi ska diskutera. Människorna är inte problemet. Och jag är den första att säga att svensk integrationspolitik har i vissa delar under lång tid tillbaka havererat. Vad är de största felen som har begåtts där? Jo, bland annat
långa handläggningstider när man har kommit som asylsökande. Uppe på i snitt 7-8 år. Vad gör då vi från alliansregeringen åt det? Jo, målet är 1 år. Tänk er själva att ligga hemma och inte få arbeta på 7-8 år. Jag själv som är född i Sverige men har också utländskt påbrå bakåt i min släkt. Till och med jag har en liten tröskel in på arbetsmarknaden om jag har legat förkyld i 2 veckor. Det är lite, en liten tröskel sådär att ta sig upp på morgonen. Förstå då vad som händer med en människa som inte har fått komma in på arbetsmarknaden 7-8 år. Det var den andra saken som var viktig att ändra, att man får ta ett jobb under asylprocessen. Vi förvägrar inte människor att gå till ett arbete. Idag får man gå och jobba från dag 1. Vi har problem med integration. Vi har stora utmaningar med utanförskapet i olika grupper. Ungdomar är en, utrikesfödda är en annan. Det finns säkert fler. Vi kan hålla på att gruppera människor så hur länge som helst. Men då glömmer vi det viktigaste. Och det är att alla människor är en tillgång. Så kom igen och kom med lösningarna istället. Och säg inte att människor inte är välkomna till Eskilstuna. Jag vill ha fler som föds här. Jag vill ha fler som flyttar in. Jag vill ha fler som verkar, bor och lever här. Så skapar vi ett gott samhälle. Och så skapar vi också tillit till varandra. Men fokusera på lösningarna på problemet. Och skjut aldrig på människor. Tack. Tackar vi Nils för det inlägget. Jag utgår ifrån att Adam vill utnyttja din möjlighet. Du har ditt inlägg, 3 minuters inlägg. Kim, du har också den möjligheten om du vill. Varsågod Adam Martin. Tack ordförande. Ja, det var ju ganska väntat att det skulle bli en god uppslutning i talarstolen där de politiska partierna tar fram sina breda penslar och försöker måla över sanningen med sin egen politiska färg. Det var väl ungefär det vi fick se ett ganska bra skådespel på här inifrån. Om man försöker hela tiden flytta fokus från kärnfrågan. Kom igen med lösningarna, säger Nils Braun. Fokusera inte på de enskilda som ett problem. Det har vi aldrig gjort. Men en sak är säkert. Att när vi ser att SFI säger att det är för högt tryck på mottagningen på SFI. Vi klarar inte av att leva upp till kommunens mål på 2 månader och att man istället får vänta 3 månader. Så är väl problemet att det kommer hit för många människor på för kort tid. Det är där vi har lösningen till problemet. Det höga trycket måste bli mindre för att vi ska kunna hantera den situationen och för att folk ska komma ut i ett arbete och lära sig och komma ut i utbildning på kortare tid. Sarita Hotte går upp och hånflinar och säger varför använder vi en blogg som information och försöker förlöjliga den informationen som jag tydligt sa att vi hade hämtat från Socialstyrelsen. Och hänvisade även till de procentsatserna som ni själva redogjorde för när det gäller 2010-2011 där vi såg en ökningstakt. Men för att ni skulle förstå problemet här inne, vilket ni har svårt att göra många gånger, så tog jag mig friheten att visa hur siffrorna ser ut under en längre tid. Och där kunde vi se att kostnadskilen ökar markant. Och det var det jag ville visa med de siffrorna när ni säger att skillnaden jämnar ut sig med tid. Det gör de inte. Ni misslyckas år efter år efter år efter år med den ambitionen att att det här gapet ska minska. Tvärtom, det ökar markant. Och som jag redogjorde, idag så har vi en överrepresentation på 7,1 när det gäller utrikesfödda i Eskilstuna. Problemet är att vi har för högt tryck på Eskilstuna. Och det har vi alltid påstått från den här sidan, från Sverigedemokraternas sida. Det måste minska för att kommunen ska mäkta med att hantera den, som ni kallar det, integrationsprocess. Men som vi föreslår, en assimileringsprocess. Där vi får en gemenskap i kommunen. Och på det sättet minskar den kilen som ni har ökat genom er politik. Det kom en hel del andra, man kan ju faktiskt kalla dem för löjliga frågor. Abdirizak går upp och säger, ja, hur mycket kostar era väljare skattebetalarna i arbetslöshet? Ja, vi har ganska många arbetare i våra led som stödjer vår politik. Och nu har vi en varselvåg som går över Sverige där SSAB fick varsla, jag tror det var 200-300 personer bland annat, och det är många stora företag inom industrin varsla personer. Så ser det ut. Men det var inte där frågan gällde. Frågan är hur ser arbetsmarknaden ut i Eskilstuna och hur ser invandringen ut till Eskilstuna? Förbättrar våra möjligheter att ta hand om en arbetslöshet, en varselvåg, när vi har försörjningsstöd som binder upp massor av resurser och som ser ut att binda upp mer resurser för varje år som går med er politik? Det kan ju du svara på istället, tycker jag. Tycker du det är rimligt att vi binder upp allt fler resurser frivilligt?
i ekonomiskt bistånd, när vi istället borde ha omställningsbidrag, omställningsmöjligheter, bättre utbildningsmöjligheter så att de som blir ställda i arbetslöshet kan utbilda sig och komma in på arbetsmarknaden med mer kunskaper. Nej, ni tycker väl att det är bättre då att ha en kraftig invandring till Eskilstuna och binda upp resurserna i ekonomiskt bistånd. Har du utnyttjat din tid? Ja, jag tackar dig.